Okej, idag tänkte jag prata lite grann om den stora YouTube-paradoxen. Mycket nöje. Välkommen till Tom Starsen och Grans, som hjälper dig bemästra social media varje morgon klockan 7. Hej och välkomna till min kanal, mitt namn är Tommy och jag gör tutorials och videon om hur du kan bemästra social media idag. Jag släpper en ny video varje dag klockan 7 som sagt, som stod i introt. Det jag hade tänkt att ta upp idag är en väldigt intressant aspekt vad gäller YouTube och YouTube-algoritmen. Och det är lite av en paradox. Jag ska förklara vad jag menar med det. Så för att göra YouTube-videon så behöver du massa utrustning. Du behöver olika verktyg, du behöver en kamera, en mikrofon, redigeringsmöjligheter. Men förutom den tekniska aspekten så behöver du någonting som kallas för kreativitet. Du måste ha kreativa idéer till att göra videon. Vi som är YouTubers, vi är väldigt kreativa människor. Vi gillar att prata om olika idéer, visa upp saker på ett häftigt sätt, att klippa och redigera på ett kreativt sätt. Men YouTube-algoritmen uppmanar faktiskt till att du inte ska vara kreativ som YouTuber. Låt mig förklara lite mer vad jag menar. Så om vi säger att du har en kanal som handlar om matlagning, okej? Och det börjar gå bra för dig och du har en massa tittare och sånt. Men sen så börjar du inse att jag skulle egentligen vilja göra videon om någonting helt annat. Om lampor. Som är lite mer tekniskt förvisso. Men du vill inte hålla på bara med matlagning. Du kan göra det lite då och då, men just nu vill du fokusera på lampor. Du har viktiga saker att säga till världen om lampor. Problemet är att om du nu börjar göra en massa videon om lampor, då kommer YouTube-algoritmen tänka, ingen verkar vilja klicka på den här videon och de som gör det verkar inte titta på längre än 10 sekunder. Och vad som kommer hända är att YouTube kommer sluta rekommendera dina videon till andra människor. Och de kommer inte veta var de ska placera dina videon, för är det lampor eller är det matlagning? Så den stora paradoxen här är att vi är ändå kreativa varelser på YouTube för det mesta och vi gillar att uttrycka oss på olika sätt om olika saker. Men YouTube vill att vi ska satsa på det som faktiskt funkar. Det du faktiskt har gjort bra videon om, det är sådana videon du ska fortsätta med. Du ska inte hålla på och experimentera och hitta massa nya områden att prata om, utan du ska fokusera på det du faktiskt är duktig på. Problemet är att som kreativa människor, vi vill inte hålla på med samma sak dag in dag ut som om vi hade jobbat på någon fabrik. För då hade vi faktiskt hellre jobbat i en fabrik än att sitta här och göra YouTube-videon. Så jag har stött på det här problemet vid många tillfällen då jag har kombinerat olika ämnen på olika kanaler och det funkar aldrig bra. Du gör alla besvikna. YouTube rekommenderar fel videon till olika personer som har tittat på dina äldre videon och vice versa, så alla blir besvikna. Så det enda råd jag faktiskt kan ge, och det här kan vara lite tungt att höra, men det bästa tipset är faktiskt att ha flera kanaler. YouTube uppmanar faktiskt till att du kan ha flera kanaler. Det är därför du kan välja att skapa en ny kanal. Jag har massor av kanaler som varje kanal handlar om helt olika saker, och det är ett bra sätt för mig att kunna uttrycka mig kreativt när jag känner för det på mina olika kanaler. Visst, det blir mycket mer långsam process, och visst, jag känner en viss press att fokusera på det ämne som faktiskt drar in mer pengar och lockar mer tittare. Men generellt så funkar det här för mig. Jag har ett antal kanaler och det känns som att alla mina behov är tillgodosedda. Och ibland händer det att jag får en ny idé till en ny kanal och då startar jag en ny kanal. Så det här funkar faktiskt för mig, men det kanske inte funkar riktigt för dig. Men om du nu ska välja en nisch, tänk på att du kan inte ändra den nischen. Om du gör det så kommer det bli väldigt svårt för dig att lyckas övertyga YouTube-algoritmen att du har gått över till någonting nytt. Så att ha det i åtanke.
Avsnittet är slut, men upplevelsen är inte över. Klicka dig vidare till ett av många rekommenderade avsnitt. Men om du har någonting viktigare för dig just nu, glöm inte att prenumerera så att du inte missar framtida avsnitt som kommer varje morgon klockan 07:00. Detta är din uppväckning. Börja jobba.